Hej! Har du blivit helad av Jesus? Om du har blivit helad av Jesus så skulle jag vilja att du skickade in din berättelse till apg29.nu. Faktum är att många blir helade av Jesus i Sverige idag, men vi får inte veta det. Nu har du chansen att berätta om ditt helande genom att mejla in det till apg29.nu. Har du vittnen till ditt helande så vore det bra om det också kom med. Och skulle du ha dokument på det, till exempel läkardokument eller video, så skulle det vara perfekt. Jag kommer att publicera ditt vittnesbörd här på APG 29, så välkommen att skicka in det.